Okej, för er som är här för första gången och inte vet vilka rackartingen är, så tänkte jag passa på att presentera lite. Vi är ett gäng som har gjort YouTube-filmer nu i 5 år av olika extremsporter och roliga sketcher. Alla oss i gänget har någon specialitet inom någon väldigt svår extremsport. Först ut har vi Rasmus Frisk, elitgymnast. Applåder för Rasmus Frisk! Det här får se enkelt ut. Sen har vi vår kille. Ni är van att se han hoppa högt upp på cross i luften, flyga 20 meter långt. Niklas Björnberg! Sen har vi den galnaste ringen i gänget. Killen som gör backflip med kundvagn, dubbelvolt av 28 meters broar, dubbelvolter med snowboard och wakeboard, Martin Lagerstig! Sen är vi ett gäng flera människor här som gäster idag. Det är elitgymnaster från GF Fram i Helsingborg, plus Viktor från Göteborg. Applåder! Som ger oss lite assistans här idag för att ge er så bra koll som det bara kan bli. Sen har vi mig kvar. Och vad gör jag? Jag heter Olle. Och jag gör de flesta YouTube-filmer som ni förmodligen har sett om ni har sett en film på Rackartygarnas kanal. Och jag håller på bara med så här skimboard, skateboard, wakeboard, skateboard, BMX, surfing, snowboard och lite gymnastik ibland, om man blir sugen liksom. Kom igen, nu kör vi! Kom samtidigt! Kom igen nu! GF Fram!